Har du ett företag? Det har jag, ja. Inte aktivt just nu, men jag har. Vad gör du för någonting, eller gjorde, i ditt företag? Jag var grafisk formgivare. Jag har ett eget företag, ja. Vad gör du för någonting i ditt företag? Jag är frilans inom tv. Jag har redan eget företag, sen 25 år ungefär. Ja, det har jag gjort också. Jag har startat ett företag. Mitt företag jobbar som etableringslots, som ni känner till. Vi hjälper nyanlända flyktingar. Ja, det har jag gjort. Vad skulle du vilja göra för någonting om du vore egen företagare? Jag skulle vilja hålla på inom matbranschen faktiskt. Ta fram lite egna produkter där. Jag funderar på tillsammans med min flickvän här. Har du haft företag? Ja. Jag är ju frilansande journalist. Just nu har jag fast jobb också, då, men jag har fortfarande kvar mitt företag. Jag får bestämma allting själv. Sätta standarden och gränserna. Det tror jag att det skulle vara jätteroligt. Sen jobba för sig själv är väl också. Alltså det bästa är friheten. Och kunna för det mesta rå sin egen tid. Det är väl det att man har ganska mycket frihet. Och under stort ansvar naturligtvis. Men du bestämmer dina arbetstider själv. Och du vet att ingen annan kommer att gå in heller. Bestämma åt dig. Ja, det är väl att man är självständig. Och inte har en chef. Eller att man kan sånt. Ja. Ja, gå upp när man vill på morgonen. Var sin egen chef. Det tror jag skulle vara ganska skönt. Vad tyckte du var svårast den dagen när du skulle bestämma dig för att starta företag? Egentligen var det ju osäkerheten att få en inkomst, men möjligheterna var så mycket större. Det var så länge sedan så jag kom knappt ihåg, men jag tror inte att det var speciellt svårt. Jag startade ett handelsbolag då. Det är alltid spännande, man visste inte hur det skulle gå. Det är väl det, det är alltid en chansning. Jag tror inte, jag tänkte inte så mycket liksom inför, utan jag körde lite sådär. Men det är ganska mycket administrativt med det ekonomiska som man behöver kolla på. Sen är det också att man är ju liksom sin egen, man behöver göra allting. Det har varit svårt tycker jag inte. Från början var man kanske tveksam till pappersarbete och sånt. Men det kom ju med tiden så att det är inga problem. Nu den 2-4 oktober så har vi nästa mässan eget företag ute på Stockholmsmässan i Älvsjö. Är det någonting som du skulle kunna tänka dig att besöka? Jag skulle nog rekommendera våra kunder att besöka det. Absolut, det låter jättekul. Jag har varit på den mässan för något år sedan. Och tittade på sådana här ekonomiprogram som jag skaffade sen också. Så du tyckte mässan var bra, den gav dig nytta? Ja, det gjorde den definitivt. Jag var på några seminarier också och lyssnade just på det där. Så det var nyttigt, absolut. Jag tog inte någon hjälp från någon annan faktiskt. Jag tänkte nog inte på det, utan jag var med liksom att jag körde faktiskt. Sen kan jag inse nu efteråt att man kan ju faktiskt få hjälp. Så det kanske jag skulle ta hjälp av om jag skulle göra det liksom igen, om vi skulle starta någonting.